12,9 var segertiden. Det smakar väl rätt fint? Ja, det smakar väldigt bra. En öppning, 09,5 första fem. Hur gick tankarna efter en sån stenhård öppning? Ja, det är klart att det är rätt så tufft. Men banan är väldigt fin idag och hästen kändes väldigt fin. Så det kändes väldigt bra hela vägen. När man tittar resultatraden så har jag svårt att läsa ut att den här hästen ska kunna gå 12,9 på det sätt också som hon gör. Hur var tankarna innan loppet? Nej, jag trodde väldigt mycket på henne idag. Hon har gjort två starter efter vila och haft 12 svår på 1600 bägge gångerna. Och galopperat, och hon kan vara lite dum inne bland hästar ibland. Men hon har tränat väldigt fint efter det och vi hade siktat på det här löpet. För framtida starter som spelare, har hon öppet spår så ska vi ta med henne på diverse sträckspel. Ja, hon är väldigt snabb från start och är det 1600 meter och hon har framspår så är hon effektiv. Ja, nästa uppgift. Har du hunnit titta någonting i propositionshäftet? Ja, jag har för mig att hon har ett jättebra löp på midsommar i Årjäng. Det är ju rätt fint allting runt omkring där också då. Ja, det blir perfekt. Stort grattis där. Tack så mycket.